Om du inte har en vision så kan det bli svårt att skriva en roman. Och vad är en vision då? Det ska vi komma till i dagens avsnitt. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och sen vet du väl att alla andra avsnitt finns här också. Vill du komma åt dem lätt så finns det en länk här nere i fältet. Men nu ska vi prata om vision. I förra avsnittet skiljer jag på kunskap å ena sidan och kompetens å den andra. Du kan ta in hur mycket som helst utan att för den skulle lära dig någonting. Men när du väl har kompetens, när du besitter grunderna i romanskrivande, när du har verktygslådan, när du vet vad du vill skriva och du inte vill skriva, ja, det kanske inte räcker. För du behöver ha någonting mer. Du behöver ha ett engagemang. Om du inte är engagerad så märker läsaren det. Det är precis som en snickare som ska bygga ett hus. Om man inte är engagerad, om man inte är där mentalt, då blir det inget bra hus. Om en hockeyspelare inte är engagerad, då kommer han eller hon inte göra en bra insats. Men jag måste väl kunna skriva även fast jag inte känner för det. Ja, helt sant. Romanskrivande är som vilket jobb som helst. Du måste sätta dig och skriva även om du inte känner för det. Du måste sätta dig klockan 8 och sluta klockan 2 eller hur du nu jobbar. Men det måste finnas en glimt av den här visionen. Det som du hade innan du började skriva. Det som fick igång ditt skrivande. Den här lilla smaken som gjorde att du kände att det här ska bli kul. Det här vill jag jobba med. Det här vill jag vara i. Den smaken, den visionen måste du se till att återvända till varje skrivarpass. Den behöver inte finnas där jämt, men den ska finnas som en ledstång för dig. Så att du vet att du skriver den här romanen, att du behåller ditt engagemang. Är det så att den här lilla glimten inte dyker upp, om det bara känns träligt dag efter dag, då måste du tillbaka till visionen. Då behöver du förändra någonting antagligen i romanen för att det ska glimra till ibland. För att den där smaken som du hade i början ska återvända. Nu har jag pratat mycket, så nu ska du få göra en övning. Gör en lista på miljöer du går igång på. Gör en lista på karaktärer du går igång på. Gör en lista på genrer du går igång på. Gör en lista på möten du går igång på. Gör en lista på spänning du går igång på. Betrakta listorna och se om du hittar fragment av en smak, en värld du vill vara i. Den här övningen var en lite annorlunda övning. Men det var en övning som var till för att du skulle hitta den där lilla kicken som får igång dig. Kanske är du mitt i en roman och hittade någonting där som gör att det blir roligare att skriva fortsättningen. Funderar du mer på det här så är det bara att mejla mig. Jag svarar kanske inte direkt, men jag kommer svara. Lycka till med romanen!